Rampen-projektet som jag har varit lite delaktig i, det, för mig så har det gjort att jag har kunnat träffa framförallt nya människor. Man har fått lära sig mycket hur det kan skilja sig fast man ändå bor så nära och saker som rör oss gemensamt när man pratar om det och hur man ändå kan ha så olika synpunkter från olika sidor. Innan projektet så hade vi inte på samma sätt samarbete som vi har idag. Utan det har vuxit fram nu väldigt mycket att vi samarbetar mer över gränserna och informerar varandra om vad som händer. Och det gjorde vi aldrig tidigare, så det här har blivit en stor styrka i båda städerna. Bara för att jag bor i Sverige så behöver jag inte hålla mig till Sverige utan jag kan gå över gränsen. Det finns samma saker där, det finns kanske till och med bättre möjligheter där. Och det har varit en bra ögonöppnare. Och framförallt att man har fått prata finska och höra finska och lära sig finska. För det är ju jätteviktigt när man bor här på gränsen.